Har du svårt att veta vad du ska göra med all härlig grönkål som ligger i butikerna? Testa min goda grönkålspasta. Grönkål är ju jättetrendigt och det som är så bra med grönkål det är att det finns i Sverige även på vintern. Jag börjar med att sätta på pastavattnet. Det här blir en grönkålspasta. Jag kommer alltså göra en sås på grönkålen så att jag river av bladen och så får jag bort de här riktigt grova stjälkarna. I min grönkålssås så kommer jag ha vitlök. Jag älskar vitlök och har ju det i nästan allting jag lagar. Och om ni inte redan visste det här så ska jag visa ett riktigt bra knep på hur man får bort skalet från vitlöksklyftorna. Nu är de här i. Och sen är det bara att skaka allt vad det har. Det är jättebra att det är en glasburk för då ser man när skalet har lossnat. Just med den här vitlöken så satt hon ganska hårt faktiskt. Sådär. Det är jättebra när man lagar mat för man får också lite träning samtidigt. Kokar inte riktigt än. Generellt när mina vänner kokar pasta så saltar de alldeles för lite. Så här mycket ska det vara i. Jättemycket det vill säga. Det behöver vara mycket salt i pastavattnet för det är det som ger smaken till pastan. Det blir inte alls lika gott att salta i efterhand. Pastan, grönkålen och vitlöken, det får koka i samma kastrull. Så fiskar jag bara upp grönkålen och vitlöken sen och mixar det till en sås medan pastan kokar klart. Det är jättebra knep om man har spilt på tröjan och ska torka det snabbt för att kunna filma nästa scen. Då är det bara att fiska upp grönkålen och sen så låter jag pastan koka klart medan jag gör såsen. För att den ska bli lite krämig och god den här såsen så har jag i en klick ricottaost. I såsen så har jag också lite kokvatten från pastan. Och det innehåller stärkelse vilket gör att det hjälper att binda ihop såsen. Det här är ett knep man kan använda sig av till ungefär alla pastarätter som man vill ha lite extra krämighet i. Olivolja och lite riven parmesanost för att jag älskar parmesan. Nu mixar jag det här till en slät sås. När jag provlagade den här rätten första gången så tyckte jag att den var jättegod. Men den saknade någonting som gör det där lilla extra. Och det är den pigga syran från citron. För här har vi en väldigt mustig och god grön pasta. Men den behöver någonting för att bli sådär helt perfekt. Grönkål är verkligen jättegott, speciellt om man blandar det med massa riven parmesan. Receptet det hittar ni som alltid på jessicafrey.se och den här bilden ligger på min Instagram.